Idag så ska vi inviga ett konstverk här på ungdomsgården Hörnets fasad. Och det är då högstadieungdomar i åldrarna 13-16 år som har fått vara med och ta fram det här konstverket. Jag och Johanna har varit här på fritidsgården vid några olika tillfällen och gjort olika övningar med barnen. Där vi har utforskat färg och form och estetik kopplat till Täby och också specifikt den här platsen. Vi ser detta också som ett långsiktigt demokratiprojekt där man väldigt tidigt börjar jobba med unga människor för att visa dem att de kan vara med och påverka hur deras närområde och i förlängningen också deras samhälle ska se ut. Jag tycker det är väldigt modernt och väldigt fint, för det är lite så här pop-artigt. Och jag tycker det är väldigt coolt och det framhäver det lekfulla med hörnet.